Stefan Löfven hade också ett roligt pizzaknäpp. Läste om i Aftonbladet. Det stod, rubriken var Stefan Löfvens smarta pizzaknäpp. Och det gick ut på då att han, för han bor tydligen 30 minuters bilväg från sin favoritpizzeria. Och problemet då är att pizzan hinner kallna på vägen hem i bilen. Men hans smarta pizzaknäpp, det var då att han beställde pizzan halvgräddad. Den var bara inne halva tiden i ugnen. Och sen så när han kommer hem så kan han köra in den i ugnen, baka den så den blir perfekt och varm när han tar ut den. Tyckte ändå det var ganska smart pizzaknäpp. För honom ändå framstå som hyfsat intelligent. Men sen läser man vidare i artikeln. Och då så säger Stefan Löfven, jag beställer alltid samma pizza. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men den smakar alltid jättegott. Då börjar man ändå tänka lite. Är han dum i huvudet? Han beställer alltid samma pizza. Han har inte lyckats lära sig vad den heter. Sänker lite hans trovärdighet som politiker också. Om det skulle vara som om man säger så här att ja, jag har kommit på ett jättesmart knep nu för att halvera arbetslösheten i Sverige. Så rösta på mig och mitt parti. Kommer inte ihåg vad partiet heter. Men vi är alltid jättebra.